Ingen har väl kunnat missa wrapsemlan. Det är ju förmodligen vårens största matsnackis. Mattias Ljungberg som är konditor på Tössebageriet och i mina ögon en av Sveriges absolut bästa konditorer. Kolla in hans kanal till exempel Sockerpojkarna som är fantastisk på att dela med sig av så här konditorknep. Men han har gett oss en ny version på semlan som är himla trevlig just för att den är lite enklare att äta än en vanlig semla. Han har också varit föredömligt schysst och delat med sig av receptet till alla som vill ha och den finns ju ute på mängder med platser på nätet. Jag hittade ingen riktigt bra film som visar hur man gör så att jag gjorde ett tappert försök. Även om det är kul att göra en själv så är det ju ingenting förstås som slår originalet. Och med originalet menar jag original wrapsemlan. Så den måste du ju förstås testa också.